43,14 eller 53,13. Bilden visar en hästhage i skala 1 till 1000. Så har vi bilden där och verkligheten. Så har vi verkligheten är 1000 och bilden är 1. Okej. Hur långt är staketet runt hagen? Då har vi omkretsen pratar vi om. Jag har klistrat in här, så det kanske det inte, det beror på vilken skärm som du använder, kanske det är inte nödvändigt. Om jag ser så här, att den här är 1 cm, så har jag 2 cm där. Och så som vi ser att det här är 1,5 cm. Så det också. Och det här blir mer än 1 cm. Det är 2 cm. Så det här är 2 cm. Och 1 cm där. Och 1 cm där. Så hela den här är 3,5 cm. Men om jag gör en rektangel här. En stor rektangel där. Den här går dit. Den här går dit. Så har jag omkretsen är egentligen 2 stycken 3,5. Och därmed 2 stycken 2 cm. Alltså en här. 1 cm. Och 2,2. Där så blir det 3,5. Så blir det 7 plus 4. Det är 11 cm. Okej. Okay. Så, om det här är, på bilden är det 11 cm, då vet vi inte vad det är x. Så om vi löser x nu då, x är lika, x dividerat med 1000 är lika med 11 cm dividerat med 1. Så multiplicerar båda led med 1000. Så har vi x är lika med 110. Nej. Då blir det 11,000 centimeter. Vill vi omvandla den till meter så får vi 100 centimeter blir det 1 meter. Så blir det 110 meter. Okej? Okay. Det här är A. B. Beräkna arean i verkligheten. Så om vi kanske kan göra den här i verkligheten är multiplicera med 10 egentligen. Den här. Om vi kan prata den här som jag komplicerar saker och ting. Jag ska inte komplicera. Så, om vi tittar nu. N centimeter på bilden. I verkligheten är det multiplicerat med 1000 så har vi 1000 centimeter. Eller i meter så har vi 10. Han är 100 centimeter med 1 meter. Så har vi 100 där, 100 där. Så har vi 10 meter i verkligheten. Så om den här är det 20 meter och det här är 15 meter. Så arean bara för den här, jag delar upp dem, så är jag 15 multiplicerar med 20 kvadratmeter så blir det 300 kvadratmeter. Och den här är 20 meter, den här. Den här är 10 meter. Multiplicerar med 10 meter så får jag 200 kvadratmeter. Så B nu då, arean är lika med 300 kvadratmeter och därmed 200 kvadratmeter. Så får vi 500 kvadratmeter.